Tjena lopasas, här är Endramon. Gina Mux, ja, välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny video här på kanal. Och idag ska vi köra Case Side Gun. Men vi ska köra med en twist idag. Idag ska vi köra med tändsmaskinen. Och nu undrar ni, vad ska du göra med den här tändsmaskinen? Jo, det är så att om jag svär eller säger något fult ord så kommer Sofia få bestämma hur högt hon ska typ öka den här. Och det kommer ju ont när jag liksom spelar. Så det kommer bli grymt som fan. Glöm inte att ta upp den här videon. Om du ser mer sådana här coola, awesome, challenge-aktiga videos med Case Side Gun. Vi kommer köra i alla fall med Hydra Case idag. Det är för den är nyaste eller den senaste casen. Så vi kommer köra med den. Får jag handska så blir jag fan sur alltså. Nej, nu svär jag. Så nu får du köra här. Nej. Jag höll in för att jag skulle sänka. Första casen. Det är någonting bra nu då. Gaben, min gode gud. Nej, vi gick in i Mac 10. Inget bra. Bulle också. Bulle, bulle, bulle. Jag måste vara noga med vad jag säger, annars är det kört. Jag kör lite deathmatch på nya mapsen, det är nice, det gillar vi. Får jätteont. Jag kommer svära jättemycket. För det var en stream förut för länge sedan. Jag måste köpa vapen också. Jag måste köpa vapen jag ska ha. Jag måste få te, kommer jag på. På en stream förut så vet du, det var någon som gnällde på att jag svärde så mycket. Och jag bara, då ska jag bara säga bulle och fina saker hela tiden. Och då gjorde jag det, nästan. Första killen, det är nice, det är nice. Easy peasy. En till kill. Det är så lätt, det är så lätt! Jag måste fortsätta spela när jag vet att det säger något fult också. Liksom, det kan inte bli bara... Måste fortsätta liksom försöka spela. Det är en bra start alltså. Oj! Han... Wow, han TP. Det här vill se det. Hopp! Nej! Bulla också! Har en tid som kommer här. Han kommer nu! Ja då! Det är så lätt! Ser det. Vad är motståndet? Vad är motståndet snart? Va? 6-2 alltså. Hallå, ta inte mer kills. What are you doing, my friend? Det kommer förmodligen bli mer så här svärningar. Det här säger lite senare för jag kommer ha glömt bort vad det här innebär. Oj, det var många då. Oh! Nej! Två stycken, what the fuck? Nej, det är ett svärord. Nej! Det är för kort nu, okej? Okay? Det får jag känna nu. Aj. Nej! Fan. Nej! Nej! Aj! Va? Det är så lätt! Det är så lätt! Hopp! Kebab! Bulle! Det är så lätt! Det är så lätt! Nej, där dog jag. Det var inget kul med. Jävlar! Nej! Aj. Ni ser muskeln där, till höger där. Kom här nu då. Easy. Aj! Någonstans, jag har 14, jag måste få... Det är 25 kills som gäller. Hallå, vad gör du Felix? Vem tror du att du är? Vad snor mina kills? Ja just det, jag tog det nu va? Därför är du så dålig. Det liksom rycker till som... Bulle i... bicepsarna. Vad säger det ord där som inte är bra då? Var det alla seten förresten? Jag måste fan... Åh nej, var ingenting. Jag sa ingenting då. Jag sa ingenting. Fan, aj. Åh! Oh my god. Det är inget fult ord. Jag bara var tvungen att kolla upp det. Jävlar. Nej! Nej! Alltså, nej! Är det högsta nu? Ja, det är 40 tror jag högsta. Oj. Nu var det svårt att skjuta det. Aj. Nej men gud. Nej. Död. Där igen. Bra. Yes! 5 kills till då. Kom igen. Jävlar, nej. Fuck. Det är skitsvårt att skjuta. Nej, fick en i alla fall. Det är bra. Vi behöver 4 kills till. Då, yes! Jävla Mikey Mouse! Nej! Jag svärde igen, kan man inte öka nu här? Jag svärde, jag sa ju J-ordet. Oh my god! Nej, jag kan inte öka nu här, så det går inte. Nu får jag svära hur mycket jag vill! Jag kan öka mer, men jag vill inte. Nej, jag missade. Nej. Ohoho! Sitt ner i båten! Men jag tog mina kills, jävla kebabben. Nej! Jävlar! Nu kan jag öka mer om du vill! Jag känner nu alltså! Ja! Kom igen!
Nej! Spänner jag mig så kommer jag säkert klara, men jag vill inte spänna mig så mycket, därför blir det inget kul. Nej, det går inte! Jag spänner mig! Kolla här, jag liksom... Jo! Yes! Jag klarar det! Jag är klar! Ah! Ta knivan! Kniv! Ja! Nej, jag missade! Nej! Yes! Nej! Jag fick han inte! Ja, så nu går vi till nästa case, andra casen för idag. Nu kör vi, boom! Kom igen. Får jag handskar? Vad gör jag då då? Vad gör man för handskar? Ej! En silencer! Yes! Äntligen! Yes! Nu kör vi då! Nu kör vi! Jag vet inte vad han säger. Åh, nu är jag inne i alla fall. Nu kör vi. Ja, det är så lätt. Det är 2 kills direkt. Bara, nej, men nu dör vi. Där dog vi. Nej, det är någon ryss. President Trump heter han. Okej, okay, han är ryss också. Det lät ju... Sweden Power! Shut the fuck up! Nej, va? Ja. Oj, det var fan nice. Han svär ju jättemycket. Du borde få han... Ja, fan. Nej! Nej! Oh, jag glömmer alltid bort det. Så jag måste mjuta. Jag hör inte vad han säger. Jag hör inte vad jag kan tänka. Jag hör inte vad jag tänker. Liksom. Ej, det här var fan nice. Det här vapnet dock jäkligt fult, finns jag. Bullen! Bulle också! Bulle och mer bulle. Det här är inte kul alltså. Jaha, han var mot mig. Jag tror han var med mig. Oj då. Ganska lätt ändå. Ganska lätt ändå. Vad händer? Jag äger sönder dem. Jag har 12 kills redan. Oj, här var en jävel. Aj. Där ser ni. Det är inte så lätt alltså. Ni jinxar det här alltså. Där ser ni. Jinxar det. Och jag svär igen förresten. Ja, det är så lätt. Vad är svårighetsgraden? Nu ökar man svårighetsgraden. Finns det en knapp här någonstans? Ja, just det. Det finns inte det. Det är för online. Nej, jag tar dem ändå. Det är för lätt det. Oj. Vilken fin dag. Kolla in, vet du. 1895. Alltså, vad händer? Jag tar typ allt. 18-7 har jag stats. Blommor också. Oh my god. Yes, jag fick han! Åh, nej! Oh. Oj. Det får köpa. Jag har min jävel. Jag har den 2 jävlar. Nej, jag sa var ingenting. Jag sa ingenting där. Jag sa ingenting. Aj! Hjälp, nu det blir svårt. Nu börjar jag skjuta så här själv igen, automatiskt. Kom igen. Åh nej, jag sa ingenting. Jag sa ingenting då. Yes! Nej! Ja! Yes! Jag är så jävla bra. Nej, jag sa det igen. Mamma! Ja, just det. Spåra bakom dig. Hur känns det då, buddy? En till. Det går fan inte. Nej! Fan! Jag sa 2 gånger. Ja, nu då. Yes! Åh, fick 2 stycken! Det är så lätt! Vi är klar! Och det drar ner. Vi går över till nästa case. Okej, hörni. Absolut sista casen. Nu kör vi. Ge mig några handskar. Nej då, jag vill inte ha handskar. Snälla, inga handskar alltså. Vi får. Nej. Vad är det värsta? Vi får en USP. Nu kör vi då våra USP:n. Det här kan bli svårt alltså. Hörna. Där kommer den på en gång. Ja, det kommer dö. Nej, jag tog han. Rakt i nillet. Jag kommer dock ragea sönder på det, tror jag, för att jag hatar USP:n på deathmatcher, för de har ju sån här, de har ju kevlar liksom. Ser ni, man dinkar dem, man måste skjuta 2 skott i huvudet. Och jag är inte så bäst i världen på att skjuta huvudet. Nej, kan inte du bara, fan, nej, jag svärde. Bra, fick en kill där. Kör lite såhär sneaky mode nu, lite James Bond. Försöker liksom komma bakom dem och bara skjuta dem rakt i nacken. Just det! Payback! Oh, jag hade bara 2 skott kvar. Jag chansade där. Det går ändå bra, 60 är fan bra. Nej, jag svär igen. Nej.
Oh, jag fick han. Det är så jävla bra. Nej, fan också. Nej! Bullens bulles tårta. Det måste jag börja säga. Bullar och blommor och bin och allt sånt där. Alltså nej, skämt om dumme mig. Skämt om, Neo, skämt om dumme mig. Blinkan, tack gode gud att fick han. Åh, nej, sluta döda mina killar. Aj, han springer och skjuter mig. Kebab med sås, det är gott. Många. Tack. Vad är de? Hallå? Ja, där kom det flera stycken, varför det? Åh, hur fick jag han där? Va? Nej, va? Jo! Yes, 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 yes. Alltså, det, ser ni, det är till och med svårt att döda folk när man är sådär nära. Nej! Oh, rakt i luften då! Det är så lätt! Det är så lätt, det! Hadinka, han är min. Tack! Men sluta bara ta mina kills, kan du bara, kan ni bara alla försvinna från den här servern så kan jag bli klar med det här eller? Ja du, så jag snott min kill där alltså. Ska jag bli jättesur. Nej alltså det går inte. Det går inte att döda någon, det är helt omöjligt när LUSP'n är en jävla ett pistol alltså. Det går inte oavsett om jag har den här på eller inte. Det går inte, det är helt omöjligt. Man måste dinka dem 30 gånger för att kunna döda dem. I giving up on this. Ni kan testa själv, ta en tändmaskin, kör med USB-en alltså. Det är legit omöjligt alltså. Där var det slut. Vi kan ta av de här jävla grejerna alltså. Nu kan jag svära mycket vill. Fuck off and die alltså. Det här jävla skitgrejen, man ska ju dra åt helvete. Nej, i alla fall, hoppas ni verkligen gillade videon. Glöm inte att tumma upp när videon och se mer såna här challenge-videos med mig. Ja. Följ med sociala medier och allt sådär, så hörs vi i nästa video, så hejdå!